Man tänker nog inte så ofta på hur viktig vår elförsörjning är för vårt liv här på jorden. Och hur vi skulle klara oss utan den. På bara drygt 100 år har vi gått från ett strömlöst samhälle till ett totalt elberoende. Hur skulle ni annars ens kunna se mig nu? El är en bra uppfinning, tänker du. Men nej, det är faktiskt en upptäckt. På 1700-talet bevisade Benjamin Franklin att det handlade om positiv och negativ laddning genom att skicka upp en drake i åskväder. Något jag inte rekommenderar att man ska göra. Och 1879 så blev framtiden ännu ljusare. Amerikanen Thomas Edison visade upp en fungerande glödlampa för första gången. I Sverige fick vi el i slutet av 1800-talet. Det första elverket byggdes i Göteborg 1884 och ägdes av Elektriska AB. När man är först är det lätt att välja enkla och bra företagsnamn. I början så hade de bara 1000 glödlampor, enstaka gatubelysningar och en del butiker och sjukhus fick då ta del av den här nyheten med elen. Till Stockholm kom elen först 1892. Och 18 december 1893 kunde ASEA för första gången skicka trefasström genom en kraftledning mellan Hällsjön och gruvfälten i Grängesberg. Sverige hade goda förutsättningar, gott om vattenkraft, det så kallade vita kolet. Men Sverige är också avlångt och i början använde industrierna likström som inte kan överföras så långa sträckor. Det där löste den svenska ingenjören Jonas Wenström genom den så kallade trefastekniken som han fick patent på. Och det blev grunden till framgångarna för ASEA, sedermera ABB. Företag som AGA, Alfa Laval, SKF, Ericsson och Electrolux blev tongivande under hela 1900-talet. Industristäder som Stockholm och Norrköping fick nu konkurrens från Göteborg och Malmö, där varv och mekaniska verkstadsindustrier utvecklades snabbt. Och från Göteborg och från James Kaler på Göteborgs mekaniska verkstad så kom initiativet till Verkstadsföreningen, som ju är föregångaren till Teknikföretagen. Nu byggdes vattenkraften ut. Statliga Vattenfall och olika privata bolag var aktörer och 1938 upprättades ett stamnät från norr till söder. Ett beslut av Sveriges riksdag om att elen är en nationell angelägenhet. Efter andra världskriget inleddes en massiv utbyggnad av norrländska älvarna. Och i Trollhättan byggde Vattenfall och ASEA ett laboratorium där Uno Lamm utvecklade en jonventil som effektivt kunde omvandla växelström till likström och tvärtom. Högspänd likströmsteknik hade stora fördelar vid överföring långa sträckor såvida man hade strömriktare som kunde sköta omvandlingen mellan likström och växelström. Han kom att bli kallad för den högspända likströmmens fader. Och med hans teknik kunde man låta inviga Gotlandskabeln 1956. Den första i sitt slag i världen. I mitten av 60-talet ansåg man att elektrifieringen av Sverige var klar. Men kritiska röster började också höjas mot exploateringen av våra älvar. Och nu såg man den nya atomkraften, eller kärnkraften, som ett lovande alternativ. Men kärnkraftsolyckan i Harrisburg 1979 och en folkomröstning 1980 gjorde det uppenbart att man hela tiden måste tänka nytt och hitta förnybara källor. Biobränsle, vindkraft och solkraft är områden som alla har utvecklats sedan dess. Och idag så ligger flera svenska företag långt fram i den här utvecklingen.